Oh, mis är det? Så mätt. Måste ändå göra Mr. Dries lucköppning nummer 7 idag. Jag måste göra så mätt. Oh. Måste ändå äta choklad i Mr. Dries lucköppning nummer 7. Var är sjuan då? Var är sjuan? Så mätt, nyss ätit. Så mätt, nyss ätit. Och sen är jag lucköppning nummer 7. Mr. Bus lucköppning. Var är sjuan? Där. Där ja, ja där. Jag ska orka äta choklad. Jag ska orka äta den här chokladen. Så asmätt. Där har jag nummer 7. Där har jag nummer 7. Där har jag nummer 7. Åh, jag ska ha en stjärna. En stjärna. En stjärna. Ser du en stjärna i den blå? Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. Bubububus. Åh, så mätt. En till här ju. En till här också. Okej. Öppna här också. Öppna här också. En till. Och vi börjar samla in här. Och vi bara trycker nu bara. Trycker nu bara. Åh. Nu var vecka nummer 7. Nu var vecka nummer 7. Lucka nummer 7 avklarat. Åh, så mätt. Så mätt. Lucka nummer 7 avklarat. Förvänta sig imorgon. På lucka nummer 8. Ska jag vila. Bus. Mr. Bus lucköppning 7.